heter Jenny och jag jobbar på Jens. Och det här är Henrik från Glöd Bistro Lounge i Höganäs. Mm. Jag är hyfsad på parfymer och Henrik är hyfsad på drinkar och vin och allt som kan drickas. Och lite sämre på parfymer. Ja, så vi tänkte slå ihop det här. Att försöka illustrera en parfym med att göra en drink eller maträtt eller något sånt där. Den här gången så ska vi testa Dolce & Gabbana Le Fou. Detta är nummer 21. Och den här parfymen ingår i en serie som alla har i olika nummer. Och den kallas Tarot-serien. Därför att den har tagit namn och nummer från Tarot-kortlekarna. Det här är alltså nummer 21, Jokern. Passande. Passande, perfekt, ja. Och den ska vi försöka sniffa oss till vad det är för substanser den innehåller. Och hur vi bäst vilka kan... noter vi kan hitta i den. Precis. Så om ni hänger med där hemma så har alla grejer redo. Så kommer ni snart veta hur den här doftar på distans, så att säga. Utan att någonsin har doftat parfymen. Och det sköter vi nu, provningen här. Mm. Ja, lite... Ja. Den är väldigt abstrakt. Alla i den här serien, de är väldigt abstrakta. Det är aldrig någonting som liksom dunk. Nej, man kan inte klicka till. Utan det är väldigt, de är väldigt drömmande och lite tunna, alltså lite helt drömmande. En fin slinga här. Det är liksom inte in your face, utan den är väldigt försiktig. Men frågan är vad det är i den. Ja, som lite som... vi pratade om konjak tidigare. Ja. Det är definitivt. En anton av konjak med. Mm. Ginjo? Mm, ingefära. Ingefära, ja. Vad har är någon annan sprit? Nej. Nej. Svag doft av, alltså någon form av citrus, apelsinaktigt. Mm. Vad? För den är ganska, den är varken ljus eller mörk, den här parfymen. Den är mitt emellan. Den har toner av fyllig mörkhet, men den har också toner av fräsch citroncitrus. Någonting. Jag får konjak mörkt bara. Men ska vi försöka testa oss fram och se hur vi kan... Konjak har vi i alla fall. Konjak har vi, ja. Så vi kan väl börja med det enklaste. Konjakskupan. Yep. Och en konjak. Tar vi lite. Det ska vara lite smak i det, så vi tar en helhet tycker jag. Och ginger. Ingefära. Lättast ginger ale. Du tycker det istället för att riva? Jag tycker det. Riva färsk blir väldigt, kan bli väldigt färsk kraftigt. Det här är ju gjort som en drinkmix. Ja. Så att... Ginger ale. Ginger ale. Nästan skulle jag vilja säga 50-50, men kanske 60-40. Om du är man. Ja, för att milda av. Som du sa, det är väldigt mörk och väldigt... Inga skarpa kanter på den här. Inga skarpa kanter. Nej, och då får man ta av den. Sen så... Tycker jag att vi testar lite pressad lime i. Så. Den här. Ska jag pressa så pressa här? Pressa bara i rätt sätt. Säg stopp. Stopp. Och sen så klassiska bondstilen. Bara lite sånt. Som man är i finare lokaler. Varsågod. Ah, merci. Där tror jag vi kan. Det luktar lite mycket konjak fortfarande. Ja, det va? Det är för mycket konjak. Luktar. Ja, men det kan konjak ta väldigt lätt överhand här, så att, och det får ni inte göra. Konjak och citron. Vi får ni ha med ginger ale. Tack. Så. Lätt på handen. Så här ska man hålla alltså. Är det mellan pekfingret och långfingret eller är det så? Så långfingret och ringfingret. Och så, för då får man lite värme från händerna, vilket gör att man får fram aromen i konjaken. Mm. Vilket vi inte skulle, men. Nu närmar vi oss. Jag skulle nästan sagt ännu lite mer ginger ale. För den behöver bli lite mer drömmande. Det är fortfarande för mycket konjak. Lite. Jag har ont i mig, men jag får ta lite mer bland annat. Så. Nu ser vi. Nu är vi ner på 60-40 fast åt ginger ale hållet. Ja, den känns väl inte helt fel här, utan den ligger väl rätt bra. Väldigt god. Jag skulle nog föredra den lite kallare. Är det okej att lägga is i kanske? Alltså, generellt sett gör det väldigt ont att lägga is i konjak. Men eftersom vi nu har blandat ut det till en liten cocktail nästan, så kan vi lägga i lite. Även om du skär i hjärtat på en konjaksdrickare som mig själv. Där. Men det höjer upp lite. Man får en annan smakdimension när man har kyla i någonting.
Där, jag tror den satt där. Men den är perfekt, tyckte jag. Jag gillar den. Jag gillar fördrivet med is. Den, ska vara, den här ska serveras kall, tycker jag. Men vad tycker du? Ja, det fungerar. Mm. Det blev bra. Mm. Även om jag tyckte den var lika bra nästan. Men, okej, okay, jag håller, jag ger dig den. Du får den. Is, kör vi på. Vi kör på det. Glöm inte isen, viktigt.